Hallå Viktor. Nu hör de ljudet och det. Vad har vi här Ida? En ett lik 505 slut. Ja. Det är jävla fjärr. Vi skiter i bakluckan. Så att säga. Ja, jag tar. Smidigt med den här påsen med. Hallå Björn. Lågan bound. Lågan. Rätta. Kål i betor. Lair. Kål i betor. Ja, nya tummor som vanligt. Det är nytt att höra. Ja, i alla fall varje gång vi är här. Björn, vad är det som står här nu då? Tärma. Då laddar vi kameran och sen kör vi timelapse på rigget va? Jajamän. Hail Satan. Läst sommaren 2022, tagning 96.